Då är det Nils-Erik Davali som begär replik, Folkpartiet. Ordförande Annette Höglund, det är rätt intressant att höra en debatt om någon som inte överhuvudtaget är aktuellt just för stunden. Här diskuterar vi hur vi ska fundera på med ramar. Och så finns det tjänstemannaförslag ute i en process där man lägger förslag som man ska se att så här blir det konsekvenser om man gör saker och ting. Inte dina vänner i kulturnämnden har huvudtaget diskuterat det här i nämnden, det finns inga förslag. Jag tycker det blir lite fel ämne egentligen i dagsläget att ta detta. Men jag förstår din oro för den problematik som uppstår. Men ta den när den kommer fram i kulturnämnd. Än så länge är det inte realbehandlat i kulturnämnd utan som idé och förslag. Jag tycker det skulle bli väldigt konstigt om vi ska ta tidningsreferat från förvaltningar som debatt i fullmäktige när vi diskuterar ramar. Det är det jag tycker är lite konstigt. Genmäle Annette Höglund. Ja, alltså jag ger uttryck för en oro här, Nils-Erik, vad som kan hända med de här förslagen som vi faktiskt ska fatta idag. Det är lätt att säga, ja, ta fram konsekvenser om vi ska spara så här mycket. Det är lätt att säga, men jag vill redan nu peka på och varna för att troligtvis kommer det här att hända. Det kan vara bra att veta det redan nu. Slutreplik Nils-Erik Davalid. Vi har fortfarande inte sett något förslag. Att varna från alla förslag som står i tidningen vore väl hopplöst som fullmäktige skulle göra det jämt. Och slutligen mäler Annette Höglund. Nej, jag är glad att det inte finns något färdigt sådant förslag, men jag är rädd för att det kommer att bli det.